Lördag 29 mars. Vårt tilltag mot Fedra-kontrollen funkade. Vi dödade minst 3 av dem och fick bara några skador på vår sida. Efter alla förluster kändes det bra att kunna ge igen. Den kvällen röstade vi in Isak som vår nya befälhavare. Det var ett kontroversiellt möte. Hans snabba avrättning av fångarna känns fortfarande olustigt för många, men jag gillar honom. Han kan fatta svåra beslut. Fredag 4 april. Jag är så jävla trött, men av goda skäl. Det har dykt upp 8 nya rekryter under de senaste dagarna. 6 av dem är Fedra-desertörer. Isaks ledning fungerar uppenbarligen jävligt bra. Antingen det eller alla flygblad. Folk tar oss på allvar nu. Man börjar äntligen se WLF som ett riktigt alternativ. Vi ska sparka ut de där fascisterna och bygga nytt på grunden som M och Jason lagt. Shit. There's another one over here. I don't recognize him. He was using them against each other. How? Joel told me about this. You ask this guy a question, but you don't make him say it. You make him write it down. And then you ask this guy, and if the facts match, you're telling the truth. If not, you fuck him up. Can't be far off. Yeah. Come on. We can get out this way. Maybe catch up with Tommy. Yeah. Tillverkning. Uppgraderingar, samlarobjekt, artefakter, dagbok. Jag har svårt att sova. Jag ser honom och hans huvud. Dina verkar vara sjuk. Jag tror hon är förkyld. Det känns bättre att ha henne vid min sida. Jag vill göra något snällt för henne, Jack Imme. Vi hittade ett till läger vid vägen. Vet inte säkert om det var Tommy, men vi har inte sett någon annan på 2 veckor. Så jag håller tummarna. Inkräktare skjuts direkt. Hur många är ni egentligen? Hur många har ni dödat? När jag tänker på honom ser jag bara öppen hud, slapp underkäke, in och ut. Det får inte vara så hon kommer ihåg mer än jag var med honom. Bortom tron in i smärtan. Jag vill ha tro genom smärtan. Samt.